Jag fick en av dig förut. Jaha, men det är inte varje resa. Jaha, alltså. Förlåt. Tack så mycket. Tack, tack. Nu 17 lämnar motorsagen.
Lars på bilen. Nej, jag ska med igen i alla fall. Inte han. Nej, jag tänkte med lite bitter. Ja, jag känner jag. Fun day. Can I go?